servicebagen med den där. Riktigt där. No bra. Helvete. 30 känns som 200. Skotta grus. Har du mekat klart? Jag har inte mekat någonting, ja. Gävlar. Inte ens börja, ja. Jo, du ska ju sadla om. Det står nog skäms. Har du mekat klart? Hur gick det, Linus? Det brinner. Ja. Det går skitbra. 10 av 10 i den här elden. Skotarna då? Ja, nätt av 10.